Efter anklagelserna om sexism, rasism och homofobi väljer nu Martin Tivell att svara på våra frågor om vad som har hänt under bland annat inspelningarna av Äntligen hemma. Vi har med oss Martin Tivell på telefon. Och om vi ska börja med det, det är ju mycket allvarliga anklagelser som har riktats mot dig. Vad är sant av det som har kommit ut? Nej, ja. Jag har tagit upp det med terapeuten. Jag har en son bor ju nu i Skottland. Jag har en räkning som motsvarar Ghanas BNP. Mm. Och folk gör fortfarande samma fel. Träffar socialt begåvade människor och sen så börjar det gå snett redan där. Och då får man vara med om den här fantastiska situationen att människor blir så glada. De börjar gråta, jag börjar gråta. Folk som jobbar ska väl sitta hemma och efter maten hela familjen kunna sitta och så bara glo på det här och känna att ja, men vad kul. Mm.